så. Det är den finaste dagen på året. Det regnar aldrig i Stockholm, det får man ta och komma ihåg. Och jag har vi hört torr. Vänta, här ska jag inte vara. Fan. 4 minuter. Vart har jag kommit? Göteborg eller? Dags att ta bussen. Det står buss 58. Jag vet att kamerakvaliteten suger just nu. Men som ser, det är ganska mycket folk här. Men många ska väl med fyran kanske. Men nu ser jag bussen komma. Ganska mycket folk. Jag vet inte om den här kommer åka ett varv runt eller sånt, men jag kommer sitta kvar. Och jag valde att åka så här lite på kvällen nu för att man brukar ha ljus. Och jag hoppas att vi ska kunna se en massa ljus när vi glider förbi kyrkogården. Jag kommer inte gå av för jag har ingen att sörja. Resa runt och se vad som händer. Och jag såg Alexander Williamson har gjort en lik video. Men det visste jag inte. Jag kopierade inte honom. Och han åkte ju på dagen, jag åkte på kvällen. Och, men jag tänker nu den här ljusidén. Det spörregnar ju, så jag vet inte hur det kommer gå. Men nu ser vi när vi kommer till det intressanta, som är när vi åker in på kyrkogården. Så, vi har kommit fram till Karolinska sjukhuset och nu ska vi bara köra runt här och åka ner till kyrkogården. Och det ser jag inte, men parkeringsplatsen där är helt proppfylld. Det ska inte vara, man ska ta bussen. Och nu får vi se om det är några lyktor ute. Som ni såg där så är det bilkö. Vi ses när vi har kommit ut ur bilkön och väl har kommit in i kyrkogården. Så, nu har vi rullat in. Och kameran fångar ju inte det här jättebra. Men som ni ser så är det massvis med ljus här. Och annars är det helt kolsvart här inne, så det är fint. Man känner också här inne i bussen all röklukt, ljuslukt här. Men tyvärr så verkar det så att bilar också får åka här inne, så det kommer ju bli köer. Men här har vi definitivt några kyrkogården och vad jag kommer göra är att jag kommer gå av någonstans och så går jag. Trevligt att gå runt här lite. Men nu rullar vi i alla fall på 58 igenom norra kyrkogården här. Säker på att det här inte är det bästa content som finns. Trevligt för mig. Nu ser ni inte mycket bättre heller, men ni ser att det är massvis med ljus överallt. Så, jag har inte berättat det här, men thumbnailen har jag inte lagt ner så mycket tid på, men titeln. Jag tror att det här är Stockholms minst trafikerade buss. Kan ha fel. Och då räknar jag liksom inte någon slags extra buss eller något sånt, utan en riktigt trafikerad buss. Till exempel där det finns någon buss ute i som går bara när det är fotbollsmatcher. Sådana räknar jag inte. Utan det måste vara på specifika datum bestämt. Så då tror jag ändå att det här är. Men jag ska kolla på kartan och se vad jag kan gå av. Men nästa gång ni kan åka, jag tror den åker på morsdag också. Så åk 58, det är en fantastisk linje och det är jättevackert. Kolla ut här bara.
Ja, det här är gud. Vi har kommit fram till kvarter 11, tror jag det var. Och som ni såg så var det ett väldigt långt hopp, skulle jag säga, ner. Och nu ska jag bara gå här med min fläskiga jäkla resväska till Livnävnartorpet. Och väl där får jag ta 515 till Odenplan. Men här på norra kyrkogården, nära stan, och bara gå på en promenad här. Det luktar ljus. Jag vet att det är för sent för er att gå nu. Jag tog faktiskt en av de sista bussarna på dagen. Klockan är ungefär 16:45 nu. Men ja, det här blir bara en liten kort video. Men kom nästa år till Norra Kyrkogården. Åk buss 58. Ni kommer inte ångra det. Och bara liksom njut av det vackra som är Norra Kyrkogården. Jag kommer dock behöva gå nu. Men det var riktigt roligt faktiskt att kunna åka. Så ta inte bilen hit. Vi ska hit nästa år. Ta bussen. Den har varit mycket populär. Så det är inte den bussen som har minst passagerare. Säkert. Men det är den bussen som är minst trafikerad. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här korta lilla videon. Nu ska jag ta bussen hem. Och vi avslutar videon med en liten bild av vad jag tror är Livnämnartorpet.